Hallå, hallå, The Jinx och välkomna till en Feedbeast på Maera. Såklart. Hur har ni det? Hur har ni det ute i stugan? Och det här med musmatta. Jag måste ha en ny musmatta. Den här ramlar ner hela tiden. Sådär. Jo, innan vi börjar. Jag ska upp med mitt tab-meny. Boom. 15. Jag dog något så fruktansvärt mycket igår. Eller häromdagen var det faktiskt. Jag var ute och flög. Jag var borta hos Birkens Farmville och skulle kolla på en grej där. Men så hade han en portal precis jämte sin dörr i sitt stora träd. Och i den portalen gick jag in istället för dörren. Inte av mening, utan jag kom till en magical forest i alla fall, och jag tänkte, vad i helskotta händer nu? Och jag hoppade in igen och det laggade något så fruktansvärt, och jag dog av för att jag föll för långt. Så mina grejer, jag fick ihop mina såna här i alla fall, och min hangglider fick jag också med mig. Min ender pouch hade jag ju mina viktiga grejer i, men jag förlorade min jetpack. Så jag kan inte flyga. Så vi ska råda bot på det idag, bland annat i alla fall. Oh, innan vi börjar, jag måste ställa klockan, annars blir det bara kalops av alltihop. Då ska vi se. Sådär. Då kör vi. Jo, vi ska sova först. Där. Så. Torka, allt regn. Där, perfekt. Sådär, jo. Marsvinet, jag säger, men vår lilla valros. Ni hade rätt, den låg här nere, under vattnet, här nere. Här har vi för övrigt, jag vet inte om det var softis eller ufo, de har båda två. Men om man sätter en svamp... Nu kan jag ju inte flyga tillbaka, men vi kan ta den här. Hoppa ut här. Och så. Och sen speedar vi bort. Det går ju. Så. Där, upp med dig. Så. Jo, om man tar en sån här, vad är de heter? Sponge-svamp. Tvättsvamp. Av något slag. Tjup. Hallå, Manuel. Så suger den upp allt vatten. Vi ska se här. Om jag har en sån sponge. Ja. Jag måste bara visa den innan vi går vidare. En sån sponge. Och där lät min lilla mat med. Sådär. Så ut här. Så ska vi... dra och titta på det. Ni som inte har sett deras avsnitt, jag vet inte om de hade med det i något avsnitt, men vi kan ju testa här i alla fall. Vi hoppar ner i en sån här och sen stimmar vi bort. Du. Kom igen. Vad var det? De här jävla monsterna. Jag hatar det. Jo, titta här. Här ramlar squids och sånt ner. Men jag tror man, om bara räcker med att sätta den så. Nej, gjorde inte alls det. Måste man sätta den långt ut i vattnet här då, eller? Typ så. Eller de kanske har nerfat det sen. Åh, kommit upp. In där, upp på vattnet, där, perfekt. Vi skiter i det. Något sånt är det. I alla fall, något sånt är det
man gör. Så suger man upp vattnet runt omkring och så kan man skapa en vattentunnel helt enkelt. Men nu är det tid dyrt. Så där, vi ska göra en sådan här tink heter den bara. Där. Äntligen säger många. Men jag gör en power tinker armor. För att jag behöver flyga. jag ska tillägga. Jag tycker den här är fruktansvärt överkvalificerad. Det finns väldigt mycket grejer i den här som gör att vad ska man säga, att man inte behöver massor med armor och sådana grejer. Så jag tänkte att jag ska börja med ett par. Är inte där, utan vi gör det här. Power to the people. Power armor. Kan man skriva så? Så jag tänkte att vi börjar med de här fötterna. Då ska vi se här. Vad är det vi behöver då? Shock absorber with some serve springs and padding you should be able to need potion of fall damage. De behöver vi. Då behöver vi två servomotorer och två wool. Så då tar vi det då. Servo. Såna där. Och då har vi inga såna och vi har inga såna. Och vi har inga såna. Vi har guld. Vi smackar ut ett par såna. Gold. Så, och sen kör vi Mimichite på den. För det har vi ju nästan oändligt nu. Nej, kan vi inte göra så nu då? Nej. Då gör vi så här då. Sticker bort hit bort. In med dem i den. Smackar på den. Och så tror jag att vi kan köra... vad heter det? Och så har vi ingen sax. Givetvis. Hur går det för den här nu då? Bonk. Och den här tror jag kan ta Mimichite. Nähe! Har de nerfat det också? Eller är det något sånt här kanske? Så är det. Bom, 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 bom. Där tog guldet slut. Så där, då har vi lite guld i alla fall. Vad händer nu? Den ska vi ha. Sån. Och en zag ska vi ha. Fem saxar. Det borde räcka och bli över. Och så tar vi de här så. Sen klipper vi till 56. Vi kanske ska göra lite mer såna här. Så. Där. Bang. Bom. Där. Bom. De här vet jag behövs mycket av. Så. Då gör vi den. Och vi har inte maskin. Gud vad de har. Åh. Boom. Så. Där tog hammaren slut. Men vi gör så. Vi tar tre stycken sådana. Och nu kör vi. Nej, vad är det nu som saknas då? Är det de här bara? Ursäkta. Det är en sån per varje sån. Och då behöver vi ju fyra såna. Och vi gjorde två stycken. En, två. Vi kör på. Vi kan inte. Så. Där. Och då har vi inte gjort dem en där. Så. Två, tre, fyra. Så. En. Och så tog den slut där uppe. Vad fasiken är detta? Så där. Perfekt. Två. Och sen ska vi ha wool. Där. Två. Så. Då sticker vi och de inte då.
Jet boots are not strong as jetpacks, but they should be strong enough to contract gravity. Nej. Elite battery, då behöver vi en HV capacitor. HV har vi ingen där. HV capacitor. Jag behöver en sån här. Oh, herre jädrans. Hur gör vi en sån här? Lapis dust. Jesus. Ohoho, jag kunde göra den. Vad är detta för sjuk värld vi lever i? Nej, den. Jag ska ha två såna här. Vi behöver gold. Och sen gör vi så. Och sen tar vi mischakt. Tit. Bonk. Nej! Gold. Så. Så ska vi snart ha en stack. Där har vi stack. Där har vi två stackar. Så. Så, 32 stycken. Perfekto mento. Så. Där. Dunk, dunk, dunk. Så. In med dig. Då får vi en sån. Och det har jag väl. Lapatron där. Eller måste jag... Lapatron crystal. Jag måste ju ladda någonting. Eller? Ja, det måste vi. Kanske. Jag är inte säker. Det märker vi. Nu kommer min ström att haverera. Eller? Nej. Lapatron. Och då gör vi så. Du, vad gör jag för fel? Det är ju en sån. Måste den göra shaped IC2 crafting och det är rätt. Det är ju inte sånt här man vill hålla på med. Vad kan vi göra mer med den då? Är det benen som gör att man kan flyga då? Vad heter den? Power armor. Vi gör en sån. Ska vi se. Jupp. En sån ska vi ha. Behöver vi två såna till och sånt där. Du. Nej, kan jag göra en sån med då. Så får vi se. Eller den då. Här har vi grejerna ju. Glide. Vi ska ju ha den. Iron Trust då. För mig den är lite. Iron Truster. Där. Och här är min skapare. Och de här kräver Ender Pearls. De kräver shit pommes frites. Precis. Och så vi behöver 4, 8, 10 sådana. Så kan vi nog klara det.
Det är de här. Nej, det skojar man med nu väl. Advanced och basic. Och där ringer klockan. Vet ni vad? Vet ni vad vi gör? Vi har lite andra grejer att göra också idag. Jag fixar ihop en enkel jetpack så länge, men vi fortsätter med detta i nästa avsnitt. Nu så tar vi en liten paus och kommer jag tillbaka så ska vi göra lite andra roliga saker. Hej så länge. God dag. Då är vi tillbaka. Jo, jag gjorde en sån här Power Armor chestplate med en liten jetpack. Jag gjorde en sådan. Jo, då ska jag säga, den var laddad där. Frågan är hur mycket vi kan flyga med den. Skitsamma. Jag har inte sagt det än, men någonstans finns ju valrossen även idag. Och jag säger inte om jag sett den idag än eller inte. Däremot så ska vi, vad ska jag säga, yellow right. Jag tror nämligen vi behöver fylla på lite i den här. Så där. Kom igen, kom igen, kom igen. Så. Så där. Tar man ingen skada? Oh, det var ju bra. Där är nog min. Ja, vi behöver någon slags glider på den där. Men en cool effekt i alla fall. I alla fall, vi sticker över och slänger in lite såna här för att få lite ström. Hallå, Manuel. Så. Sen så ska jag tala om för er att, ska vi se. Där ska de in. Åker de in då? Det gör de. Perfekt. Och strömmen går upp här. Den ligger i där. Den där. Och den ska vi nog stänga av med. Frågan är om vi inte kan göra det direkt. Då kommer den bara fylla upp. Vi är så... Nej, skitsamma. Ta den annan då. Hallå, kosan. Så där, då har den ström. Så, då ska vi göra sådana här. Jag behövde fyra sådana här innan. Inte bara en. Det var helt sjukt. Vi ska flux. Jag tänkte jag skulle prova dem här. Så vi börjar med ett attack damage. Så vi provar med en sån här flux. Och då har vi flux electrum ingot på en sån här infused obsidian rock rod. Så vi ska ha två såna här. Och de här får vi genom att köra redstone in i en diamant. Så vi ser här fluid transposer. Du har ju massor med sånt i dig. Ta bort det. Så. Ingenting där i nu. Och vi ska inte åka ner någonstans, tror jag inte. Här så istället. Magma crucible. Jo. Vi ska ha blå upp så. Så ska det vara. Och där ska vi köra redstone. Där. Smock. In där. Ska vi springa bort här. Hämta lite diamantos. Och jävlar. Vi har inte mycket diamanter kvar.
Vi kör 8 stycken. Sen kan vi nog ta såna här, ska vi se. Dem. Vi ska ju ha till dem och sen här Blaze, de här Obsidian Rod, då har vi Obsidian Dust och Blaze Powder där i mitten. Så vi behöver lite Obsidian där. Stolzen. Ska vi se, in här, Pulverizen, går den ner hit. Vi gör så. Puff. Många får vi per varje? Får vi en styck? Eller vänta nu. Vänta nu. Nu väntar vi. Ona minuta. Funkar det med sådana? Pulverized. Ja, det gör det. Då kör vi på. Det räcker faktiskt bara med en sån. Sådär. Det blir bra. Vad väntar vi på? Vad väntar vi på? Jo. Det var den här redstonen. Den ska ju skjuta upp dit. Vi satte den fel. Där kommer redstonen. Så, sätt in dem där. Så där kommer redstonen in i dem. Perfekt. Vad behöver vi mer? Den här. Jupp. De fixat, den fixad. Så. Då har vi de här. Hur gör vi de här? Då behöver vi. De har vi. Ett par stycken. Så. Gjorde jag något dumt där nu kanske? Electrum Blend. Har jag det? Sulfur. Electrum Blend. Hur gör vi en sån då? Electrum Blend. Det är guld och silver. 10 stycken. Guld. Har vi någon guld? Vi är så. Helt enkelt. Frågan är om vi inte kan använda. Om vi går in här. Bort så där. Pulverized. Gold powder. Gold dust. Vad får vi i maceraten då? Crushed. Och här uppe får vi guld. I denna, om vi slänger in den, vad får vi då? Goldust. Då gör vi så. Det här blir bra, ser du. Ser du. Kom igen där. Och sen in med dem där. Vi kanske ska slänga in dem där ändå. Så. Vi är ju här i, vi behöver dem. Så, då ska vi se. Där. Bonk, bonk, donk, bonk, bonk. Donk. Tjup. 10. 2. Och då var det silver som. Har vi någon del då? Silveringot 64. Så. Hur går det för våra sådana här obsidianer här då? De är nästan klara. Klara. Då ska vi se. Det kan vi kolla också. Vi behöver. Powder. Blaze. Så. Kom igen. Jag för mig det är i Maserate man kör dem. Perfekt. Så. Jag för mig vi kan mimishita de här också. Vad har vi där i där? Kan vi inte det? Mimishite. Nej, gick inte längre. Så då.
De här är klara där. Och hur är det med diamanterna där? 8. Perfekt, perfekt. Då ska vi se hur vi ska göra här. Jo, vi skickar in dem där. Ska göra de här rodsen. Så. Där, där, där. 1, 2, 3, 4. Så. Sen ska vi göra de här. Och då gör vi så. 1, 2, 3, 4. Puff. Perfekt. Sen ska vi göra de här ingottarna. Och då var det ju de här pyrotheum dust. Och de här flux. Och då var det ju att man kunde sätta elektrumblend i den här. Och det hade vi ju. Elektrumblend har vi 12 stycken. Och det räcker väl inte. Vi börjar med det så länge. Så får vi se. Om vi kan göra någonting. Då ska vi se. Där har vi den. Då ska vi ha de här pyro. Gud vad många sådana vi hade. Då får vi 2 stycken. Där. Sen sätter vi 1, 2 där. Och vi sätter dem där. Händer någonting här nu då? Det gör det. Och vi får 2 där. Perfekt. Så där. Så ska vi ha 3 där. Så 4. En där. Skicka in den där. Så jag tänkte att vi gör en hacka och ett svärd. Vad är det här för något? Vi har hackan och svärdet. Gör vi. Så då behöver vi egentligen där. Så då borde vi ju egentligen kunna crafta en sådan. Tjup, tjup, tjup. Där. Och vi kan göra ett svärd. Så. Då ska vi se, vad kan vi göra med de här då? För de här fluxkapaciteter kan vi fylla med så de laddas på. Men jag vet inte om man kan lägga dem i här i. Eller? Eller kan vi lägga dem i denna? Så laddas den? Nej. Då måste vi nog gör en sån här. Jag vet att sån här charge. Har vi inte en sån potatis? Potato. Nej. Men de är inte så dyra att göra. Så vi provar den. Vad händer någonting här nu då? V. Vad händer då? Händer ingenting ju. Då gör vi en sån här då. Så. Nu ska vi se. Var var vi någonstans? Var det en sån vi gjorde? Då gör vi en sån. Då behöver den i mitten. Och det är en sån. Då behöver den i mitten. Och det är en sån. Den kan vi göra. Och då går vi på guld. Där. Och sen går vi på den här. Då kan vi göra en sån. Tjoho. Activate to charge held items. Must remain in hotbar while sneaking to activate. Okej, den här måste vi då, nu ringer klockan, men vi kör på en liten stund till, det hinner vi. Kan vi ladda på den här då?
Eller hur laddar vi den? Vi har väl ström i den här. Hur ser vi det? Då kan vi se med den här. Nej, det har vi inte. Så då tar vi den här istället. Så. Nej, vänta. Så. Sen, jo, den var på. Så. Så. Hur ser det ut nu då? Var har vi dig? Där. Nej. Nej, är det den här som tar allting nu då? Eller? Då gör vi så här. Vi tar dig och så gör vi... Så gör vi inte alls upp nu. Jag hackar bara bort dig så. Så. Och sätter vi dig här borta så länge. Där. Perfekt. Då ska den ge ström. Receiving energy. Ström har vi. RF consumer. In, out. EU. Vad gör vi för fel då? Low. Receiving energy. Där. Om vi... Activate to charge held item. Must remain. Hotbar. 10 miljoner RF. Jaha. Men... Universal... Om vi gör så här. Vi tar den här då. Så. Sen sätter vi den direkt. På den där då. Så. No link. Sätter vi den där istället då. Då ska den ha charge. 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 Nu då. Varför funkar det inte? Det funkar ju inte. Hur gör vi då då? Hur gör vi då? Kan vi ta ut de här igen så? Och den funkar inte där i, det är ju självklart. Oj, vad gjorde jag nu? I mitt do not output energy. Så länge. Nej. Men om vi... Om det regnade med. Om vi sticker bort här borta då. Här. Sticker ni här och testar denna? Funkar den här nere då? Ska vi se. Måste vi ha... Activate to charge held items. Must remain hotbar. Use while sneaking to activate. Så. Nu laddas de på. Den kör vi, väntar vi med nu. V. Och nu laddas den. Så. Vad händer nu då? Vad kan vi göra med de här?
V. Se, nu börjar han bli röd där. Då ska vi se. Jag tror han tar 3 åt gången så här. Och där var han nog slut. Det var han. Och hur är det då med den här? V. V. Oj. Där ska vi se. Upp här nu då. Har vi något monster? Jo, vi har ju de här trämonstren här borta. Som jag såg innan idag. Har vi? Jag tror ni var här borta. Här har vi dem. Kolla vad coola de är. Dör du då? Ja, nu har ni. Ah, du. Så, vad får vi? Trä får vi de här. Oh! Oh, det är ju perfekt! Oh, jag fick en idé. Jag fick en idé. Innan vi avslutar så ska vi kolla på detta. Upp här, upp. Nej, upp. Jag måste göra någonting åt den här. Så. Där. Nej. Oh. Jo, Birken. Så. Skriker och allt gör jag med. Där. Vänta nu. Nej, jag har ingen sån. Så. Vi gör så här innan vi avslutar. SafariNet. En reusable. Och vi har inga såna. Tear. Begin. Har vi inga såna? Nej, har vi ju inte. Attans. Då får vi göra en sån här liten då. Singelljus. Och den kan vi använda. Så. För då kan vi faktiskt göra en liten träfarm av de här lite längre fram. Så där. Kom igen. Så. Och jag fick en. Väl. Änt. Det är en änt också. Så. Men ni får ha det bra. Så ses vi nästa avsnitt. Ha det bra. Hej hej. Och ni glöm inte titta efter valrosen. Hej hej.